Linus okay. Lundqvist, säsongen till ända. Du står här som Indy Lights-mästare, första svensk någonsin. Låt oss bara summera saker och ting lite kort, men låt oss börja där det slutade, nämligen här i det sista racet på Laguna Seca. Du blir fyra idag bakom en trio av Andretti-bilar. Berätta. Ja, nej, men en bra avslutning ändå. Som sagt, vi hade ju velat avsluta med en vinst eller åtminstone en pallplats, men Andretti-bilarna var lite för starka för oss idag. Dock så vill jag säga ett jättestort tack till teamet. Vi gjorde en ganska stor skillnad på, eller förändring på bilen gentemot gårdagen, som funkade jättebra. Vi var mycket, mycket snabbare idag än vad vi var igår, så det var kul att se hur vi kunde ta steg framåt. Men som sagt, det var ett helt underbart år, så det gällde bara att njuta nu i ställen. Du toppar statistiken under årets Indy Lights-säsong på alla tänkbara fronter, pole positions, segrar, pallplatser och så vidare. Vad skulle du själv lyfta fram som kanske den allra största höjdpunkten under den här guldkantade säsongen? Ja, förutom den här donutsen som jag fick göra nu sista racet, så blir det nog Detroit-helgen som vi hade. Där vi tog två vinster, dubbla pole positions, ledde varje varv. Det var en riktigt magisk helg från vår sida. Och det var favoritbanan av alla som jag har kört på i år. Så det var riktigt kul att få vinna, och på det sättet som vi gjorde det. Du har tangerat det tidigare. Största dagen i ditt liv beskrev du det som när du säkrade titeln här i går. Det är din andra säsong i Indy Lights, din andra säsong med HMD Motorsports. Berätta kortfattat om det här teamet och den resan ni har gjort, som också har tagit även dem till deras första racingtitel. Nej, men jättekul och jättestolt över den här resan vi har gjort tillsammans. Som sagt, det är mitt andra år och jobbar med samma killar som jag jobbade dag ett här med. Så det är ett otroligt tack till dem. Och som sagt, väldigt kul att få deras första förartitel också. Det är säkert ligan inte den sista, men det var kul att få börja den här resan med dem. Och som sagt, det är minnen jag kommer ha för resten av livet och vänner jag kommer ha för resten av livet.